Привет, друзья и подписчики канала. Ставьте лайки, комментируйте и шарьте в соцсетях видео. Это поможет привлечь больше друзей. И подписывайтесь, если не подписаны, и также обязательно. Не забывайте нажимать на колокольчик и выбирать все уведомления для канала. Приятного просмотра. Helvete, se på honom, fyrarna. Han har drabbat 2 stycken allerede. I'm bro. Can you teach us your way? Hey, Mom King Germer. Salam aleikum. Salam aleikum, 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 aleikum. Vad säger du på en? Är du dum? Jag vet inte. Han hackar. Jag kände. Alla som var kvart. Nej, jag tror att han är på bort dit. Vänta, cool. Nej, jag ser någon råvaran. Nej, det kan jag inte. JC, kan jag få pengar igen? Så kan jag få lådat här. Jag bara kollar. Det var nog bara en BBC. Jag klarar så jävla på tjejerna. Du kan ju bara kasta neder. Du klarar att du kan kasta neder så man får det betraktat. Och det ser bara folk att det är smoken. Det ser drit ut. Jag tror drit är den smoken. Ja. Får jag höra något lätt kulare då? Har du något lätt kul på lager? Nej, jag har inte sagt något. 1280 gånger 720. 1280. 1280 till? Nej. 1280 gånger 720. Och så tar vi 90 av det. Nej, nu kraschar sig på PC. Oj, så jävla det såg ut. Kan man se hur kul det var? Har någon skivit till mig? Jag är fast då. Oj. 50. Jag kan inte hålla mig när jag klagar på det. Det är riktigt den kuren. Du klarar Holmen som psykade. Nej, men han snackar alltid om FPS. Halvete, det är teamet. Jag dör inte. Jag håller på att fixa skärmen nu. Scan for movement. Jag dör inte. Oj. Jag trappar. Jag vet inte om jag rädde mig. Jag kommer. Och nu, bro. Han bara... Som att komma, men vänt. Jag gjorde med din kolla, Anders. Hej, Mom King. What's your mating call? Is it the bug? I can do it. Listen, fuck off. There are 24 enemies still out there. Kill them all! Fuck off, fuck off. Vad är det? Jeg hører Buggy, vil du høre om sitte her? Du kan se om han har forsvinner, og han er jo på den nye stedet. YouTube hjelper ikke. Jeg har rockemusikk i bilen igjen. Den er blitt dumt. Jeg har lyst til ikke, han har killet rundt. Kan vi gjøre det? Player, Ben. Husker du? Å ja da, jeg har player nå. Hører du rockemusikken min? Nei. Han har taket for faen. Jeg har vært ikke bare. All right, man! Fuck's sake. Vi kjører ned. Hvor er det? Er han på prison? Han fikk seg prison. Ja, jeg er på prison dagen. Jeg er så sykt på prison dagen. Enemy UAV overhead! Du er så jævlig død.
Jag ser aldrig, det är riktigt jäkligt. Gå igenom bara. Helvete, han man står allt. Men det var ju den playa. Det var playa, alltså jag har du på... Du har inte lett mer ut i stället. Men du behöver inte blöva till, vet jag. Oh my god. Men du behöver inte blöva till till. Jag tar det. Okej, vi går på taket. Jag går där på det, ja. I'm building. I see movement. Kill two faggots, I'm repeating. Kill two faggots. Bravo Delta, Echo, Foxtrot. You guys, Target low confirmed. Dragon reward. Oi, bravo Delta. 3-4 guys. Do you copy? Okay, I stand outside. What's going on in the area? What's the sky? Friendly army. Oh, that's not good. I heard that number. New something. I got it. Now they trap them. Jag fick bara full panik. I kill him. Kill. Du! Ja. Så här då. Vänta. Kostar ju... Nej, sen då. Du bara... Watch me. Vi ska gå här. Sen då. Watch the sky! Har vi player? Jag måste göra en vän när det gäller med Blöv och Kolla. Är det din bil som kör här? Hallå, Ödra, den här i kartan. Easy. Det är inte bil är det? Det är mom. Så de ser ju, de kanske ser folk så de är på Blöv. De kanske gör ett drit. Oj, de plåsnar på mig, jag fick kanske. Den, du Blöv och Kolla är bara usynlig. Ja. Jag tar en shield som fan. Du är drätt den här nere. Enemy UAV overhead! Jag har fan shield. Åh, men du Blöv och Kolla! Nu är det huset rätt där. Oh no. Oh, it's a faggot inside of there. Where? Faggot. Hallå, it's a faggot på taket. Ja. Jag tog en. Två stycken. Han har inte den här. Jag tar han, han är dead. Han är down. Han är down.
Jeg har sprengt mora nå. Hey, mom. Nei, ser du, jeg halve. Jeg kommer til å være over når vi ferdig. You do the menu hack, or what hack are you saying? Hey, Mom King, can I have your testosterone? Mom King, can I have your testosterone, please? The team is right below us. Jo, men se, du prøver bare å si det nå, det kan jo ingen komme opp til oss. Se på det her. Inn before de bare ligger på oss. Vi kan komme opp der, da. Marking target location. Ja, men fuck that. Jeg ser movement! Oi, mam, jeg gjør det snart. Oi, de gikk ned i tunnel. Hva se, jeg står bak kilet mitt, hva er det da? Jeg kan bare ikke stå bak kilet. Vi tar en kilt til, og så vender vi faktisk ikke. Du har nok hatt, liksom. Kan ikke plukke opp kilet heller. Og de dør. Ha, lol, loser. Moving! Å, vent, etter RPG, er du klar for å se? Oi, dette kan bli sykt. Jeg skal wipe teamet med denne. Dette kan bli player. Om det kan bli. Det er player. Oppe? Ok, jeg får ikke lov å gå opp der. Tusen takk. Hallo, jeg er på player. Jeg er på player. This is the player, man. Ja, det var tappet meg ut av RPG. Flott buss, lukke 6. Hånda. Ja, det var best, eller er vi best? Mamking!